21 och 20. Vilken regel kan illustreras med följande figur? Förklara. Ja, jag ska ta penna också innan vi börjar. Okay. Jag antar att de vill att vi ska berätta om olika aria av den här figuren. Så har vi till exempel den här figuren. Så har vi arian som är AB. Och den här figuren är arian som är AB. Eller delfigur om man säger så. Den här är B upphöjt till 2. Och den här är A upphöjt till 2. A gånger A. Därför det här är A. Där är B. Där är A. Som ni ser. Basen gånger höjden är BA eller AB. Exakt samma. Okej. Okay. Och sen så har vi aria. Samlar vi alla aria. Total aria blir det A upphöjt till 2. Och sen vi har 2AB. Det finns 2 såna. Sen har vi B upphöjt till 2. Om man tittar på reglerna som finns här nära. Så den skulle motsvara till A plus B i parentes i kvadrat. Det var den.